Bilderna är mycket roliga om man inte har med taket. Bara luft liksom. Vill du gå hit? Nej, Evel. Jag slår varm att vi inte kan ta över på grannarna. Ola! Brunnen är vill sitta på brunnsålen! Edvin, sikta på brunnen och brunnsålen! Edvin? Nu ska vi höra. Watch this! Hold my beer and watch this! Skulle man inte passa på att stänga skorstenen under tiden de var där? Nej, det är de bra. Då slog de där uppe. Åh, Ubedoo, jag vill vara som du! Lyckligtvis kostar det kommer själv plats, ingenting. That was priceless! Det är så okej! There is a shot! Men Johan, vi får titta på det imorgon och se om vi ska Jag säger fortfarande. Priceless. Jag har inte.